Jag håller på att flytta ner grejer nu till förråd. Jag har gjort ett förråd. Vi ska gå ner och kolla på det. Sen småningom kommer jag att bli av med alla lamporna. Men det blir nästa steg att möblera om huset lite. Så det ser lite snygga ut. Se vad vi kan hitta på. Så. Där. Se. Jag har gjort en liten markering här. Eller vad ska jag säga? Markering. Ett litet eget område. Där jag ska breeda mina villager. Och jag har nu gjort lampor hela vägen. Eller lampor jag har gjort. Fritt upp så de kan få dagsljus. Vilket måste. För att de här ska kunna känna sig hemma här. Men. Är det någon zombie bakom här? Men hur många är det nu? En, två. Fortfarande bara tre. Jag måste nog bygga ut den här för att de vill inte breeda. Nu är hjärta, men det, jag kan inte se att de skapar någon liten ny. Nu kompis. Så att jag behöver göra lite fler dörrar. Så de kan bli många, många fler. Tanken är sen att ta de bästa. Hit sen. Lägga dem i tradingbåsen. Helt enkelt. Så är tanken. Och här håller jag på att flytta ner. Det blir mitt lilla förråd. Jag har lite funderat på kanske göra en lite större för att få plats med allting. Men ja, sen ser jag börja få ner allting här. Allting här bak. Här har jag också lite plats i sig. Jag kan utnyttja. Mm. Så att ja, det börjar hända lite saker här. Där. Sen måste jag börja möblera om huset lite grann. Just nu ser det bara lite kaos. Det har varit lång inflyttningsperiod här. Innan jag har fått ordning på allting. Mm. Sen börjar jag göra ordning lite på övervåningen. Lite tankar som jag har här. Ja. Så får vi se. Sen har jag ett projekt på gång att göra sen småningom. Med kartväggen också. Som också blir ett kul projekt måste jag säga. Ja, det ser lite flyttdags. Det är mycket. Jag börjar få lite överfullt med sockerrör. Jag har typ 3, 4, 5, 6, 7 dubbelkister med sånt. Och även papper också. Det börjar bli en hel del här. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kister, dubbelkister med papper också. Så jag får ta bort dem från min shop. Helt enkelt för att jag börjar bli för mycket. Jag måste hitta en trading villager först. Sen kan jag bli av med lite av det här och få lite emeralds. Så ja, det var lite julsaker som har hänt på den här. Nej, jag tycker de är mysiga. Jag gillar ett äkta julkänsla. Väldigt nice. Ja, just det. Den som vann själva byggtävlingen var Ante Vante King. Ante. Så han är titelbyggmästare nu för tiden. Han är inte inne i sig nu, men ja. Supra för det var Enderman. Ender. Ja, just det. Har ni sett den?
Enderman Farman. Hey Kevin. Där kan man levla upp sig rätt så snabbt. Level 30. Come on. Affe och Kevin i farten. Jag låter lite. Jag dog i en vägg. Dö i en vägg. Så att ja, Enderpärlor är inte någon bristvara längre på den här servern. Ja, lite lugnare här. Enderpärlor. Så. Och sen kan vi... Jag har ju döpt mina vapen här. Dragon Sword. Stone Killer. Dirt Hater. Voodoo Woodpecker. Jag har inte döpt någonting. Wauke Boots. Danger Zone. Ja, lite humor på det hela. Vad är det jag behöver? Diamantsvärd. Har vi en hel del bra, tror jag. Man tycksa har vi inte så mycket av, men nu har flyttat ner alla mina diamantgrejer. Diamantspade, silkesvante. Jag behöver mer effektivitetshackor. Det har jag här. Det är sant. Så, det är precis. Antivante King som vann slädtävlingen. Precis. Ja, jag ska söka enchanta någonting här också. Jag måste gå ner och hämta lite diamanter bara. Från my basement. Så. Lång väg ner. Men det lärde mig från förra världen att inte bygga källaren för nära marken. Nu ska vi se här. Vi behöver diamanter. Så. Lite trä också. Ska vi se, Enderpärlor. Har inte vi det? Här har vi det. Oops, det börjar bli fullt. Där får vi flytta. Okej. Vi får lägga dem där tills vidare. Med lite Enderpärlor. Så får vi möblera om sen. Ni hör vad jag hör, va? Ligger här bakom, tror jag. Finns massa zombies här. Längst bak här finns en spindelspaner också. Jag ska försöka göra väg sen till. Så. Let's go up och chanta. Det får bli sista vi gör på den här. Nu ska vi se. Upp vi går.
Ska vi se, jag hoppas vi får någonting bra nu då. Hålla tummarna. Där. Diamond hacka. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju kanske. Ah, en till silke svante till. Oj, oj, oj. Ah, nu sålde jag lite pilar igen. Silkesvante, jag har så många silkesvante. Kolla. Jag borde nästan söka så jag kan byta mina silkesvante. Ja. Vad är det typiskt? Typiskt. Pilar. Ah, jag fyller på där igen. Warp. Shop. Så. Warp into shop. Ska vi se vad smooth bow arrows. Så. Men du, vad gör den där? Låt som du brinner. Ja. Ja. Det får vi avsluta dagens avsnitt. Jag behöver fixa mina lampor som dog i och med flytten förut. Så det blir lite bättre här. Får bli ett litet projekt. Ja, tack för att ni var med på det här avsnittet. Syns nästa gång på Hemliga Stugan.